riktigt arg åt dig. Hela säkert arg åt dig. Den fjärde som trycker på det hållet. Då ska jag dricka till en sida. Ja. Det är bra. Ja, det är det. Tog det med honom och fint oss andra. Ja. Jag lyssnar på soundchecken och det låter riktigt bra. En gymkana. En gymkana för de som kan köra en gymkana. Skål och välkomna! Genom här! Och ni ser pilen, man ska börja till höger här. Vänstervarv. Svittsträda. In här. Och ut. Ett högervarv. Och så full gas in i mål. Det låter skitbra. Jävla vad. Jo. Känns det nu? Bra. Härligt! Fredrik!
känns det nu? Det känns bra. You won't be fucking like